Vi pratar om att ha problem att sova. Det, jag tycker det är många som gnäller över det nu, att man har svårt att somna på kvällen. Och det är också många som säger att det beror på den här jävla fullmånen. Men det är ju sant. Ja, men jag tror inte på sånt där. För mig så är det sant, för att det blir ljusare då. Alltså, nej, om man inte har tillräckligt med bra så här, mörkläggningsgardiner, ja, eller persienner. Har jag druckit en Coca-Cola till middag och fått i mig lite koffein, då är jag vaken. Det har liksom i alla fall kommit nu en ny amerikansk studie som visar att det är det vi äter som är problemet. Okay. Och det man absolut ska hålla sig borta från, det här är kanske inget nytt för många, men det är ju socker och fett. Alltså problemet, det ställer till det med nattsömnen. Och det visar att folk som alltså är typ nästan elitidrottare och har en perfekt kosthållning och sover jättebra, som äter lite för mycket socker en dag, får dålig nattsömn. Alltså det räcker med en dags dålig kosthållning, som man själv kan göra på en lördag och bara freaka ut totalt till exempel. Ja, man tar sig en burgare och sen vill man gå och lägga och sig på kvällen. Det är, alltså, det stora problemet är överskottsenergin, för du får i dig för mycket energi. Ja. Och det här gör att kroppen inte kommer ner i den här djupsömnen liksom. Förstår, men okej. Alltså det känns ju typ som att jag somnar som bäst typ när jag tryckt in min stor fet pizza. Ja, det är så jävla skönt att lägga sig när man är så här. Fast, man är svullar till middag och sen bara... Så jag har faktiskt aldrig tänkt på liksom om det är då jag vaknar på nätterna. Det har aldrig, jag har aldrig tänkt på att det handlar om vad jag äter. Kanske mer typ vad jag tänker på och hur också, jag mår i livet, men typ stress. Men du har ju lite, du är inne på lite lätt grej här, rätt grej. Att det handlar inte om, det här undersökningen handlar inte om att kunna somna, utan hur sömnen sen blir. Ja. Man kan ju somna helt utmattad av, i paltkoma liksom. Man är helt, ja, men färdig. Sen känner jag också att om man trycker en pizza och går och lägger sig, är det ju extremt svårt att komma upp på morgonen. Men äter man nyttigt kvällen innan, då kan man vakna så på morgonen. Korta saker, det man ska äta för att sova bra och må bra är banan. Innehåller magnesium och kalium som är, som får musklerna att slappna av. Okay. Ät banan. Ät också ägg. Det innehåller protein och det är också bra av någon anledning. Mm. Okay. Just det, det bryter ner socker. Och det här är bra. Fisk och skaldjur som innehåller aminosyran tryptofan, som också den är lugnande och avslappnande. Oh. Jag kan typ lägga en fisk i pannan. Ät absolut inte, absolut. Lägg en lax bredvid dig i sängen som du kan så här klappa, klappa liksom. Nej, men ät absolut inte då fett och socker, men heller inte, vad var jag skulle säga nu som jag inte skulle äta? Jo, potatis. För potatis innehåller ganska mycket nikotin. Nikotin? Ja, det är väl ganska mycket nikotin i. Och sen är det mycket kolhydrater också, så det kan bli för mycket energi. Men jag kan tänka mig att det är mycket energi, eftersom att potatis växer under vet du det, jorden. Mm. Och då blir det solen som liksom ner det, sådär. Så är det, nu jag vet ni. Jag vet inte vad jag tänkte fel. Vi önskar dig en god nattsömn i kväll då. Ja, godnatt. Nu ska vi gå upp. Då gör man så här. Då skruvar man upp volymen. Good morning. Guten Tag. Upp och hoppa. Upp och hoppa.